Kära vänner, det finns hopp om fred. Mitt i all oro för miljökonflikter så kom det i vår, nu tidigare i vår, en nyhet som ger hopp. En verkligt profetisk och revolutionerande nyhet. Två viktiga religiösa ledare skakade hand och kallade varandra för bröder. Och det var i Abu Dhabi som kristna och muslimer hade samlats till en världskonferens. I flera dagar diskuterade de sina relationer till varandra. Relationer som inte alltid har varit så hemskt goda. Till slut så får man se två män gå fram till podiet för att meddela något viktigt gemensamt. Den ene är påve Franciscus. Den andra är Ahmed Al-Kayed, storimam vid Al-Azhar-universitetet i Kairo. Islams kanske allra viktigaste ledare. Vi kräver tolerans, fred och ett slut på krig, konflikter, miljöförstöring, säger de. Vi vill ha rättvisa, godhet, skönhet, broderlighet och gemenskap. Vi förklarar att religion aldrig uppviglar till krig eller hat, fiendskap eller extremism. Gud har inte skapat människorna för att döda eller för att dödas, och inte heller för att plågas eller förutbjukas. Gud vill inte att hans namn används för att terrorisera människor. Alla är tysta och lyssnar häpet. En sån här gemensam deklaration har aldrig hörts från två samfund som islam och den kristna katolska kyrkan. De talar med varandra och om varandra som bröder, som tror på samma Gud, som är barmhärtig och vill att människor ska vara bröder och systrar för varandra. Dialogen mellan troende är ett möte kring gemensamma värden och nödvändig för fred och försoning. Vi måste skydda synagogor, kyrkor och moskéer mot angrepp. Det är en gemensam plikt. Vi fördömer terrorism som sprider panik, skräck, ångest. För den är en falsk tolkning av religiösa texter. Vi måste främja kvinnans värdighet och rättighet och barnens, heter det i påvens och storimamens deklaration. Profetisk och revolutionerande, det är faktiskt vad den här gemensamma deklarationen är. Den är lång. På fem sidor talar påven och storimamen om hur viktigt det är med nytänkande. Ur mötet som gav uttryck för hopp om en ljus framtid för alla människor framkom idén om detta dokument om mänsklig broderlighet. För att inbjuda till försoning och broderlighet bland alla troende och bland troende och icke-troende och bland alla människor av god vilja, skriver de två. Och riktar sig också till oss. Så nu är det upp till oss att följa deras råd för att skapa fred och vara bröder och systrar för varandra. Vi kan vara säkra på att de stöder